Då vill jag att vi välkomnar Lorenz Tovatt, Miljöpartiet. Lars Hjälmered, Moderaterna. Vi har Emily och Anna. Orkla och Perstorp. Och nu hann ni ju inte lyssna på de fantastiska saker som företagen här gör för att jobba med biogas och förnybart i sina produkter. Men det kommer säkert ni påminna dem om. Jag tänkte vi skulle prata om lite olika saker här och använda tiden bra. Om vi börjar med industrin här. Om jag frågar dig, Anna, hur uppfattar du politikens syn på energigaser? Bra eller dålig eller neutral? Oj du, bra fråga. Ska vi se, är den i igång? Jag tror så där. Mm. Ja, bra fråga som sagt. Ur mitt lite begränsade perspektiv och insatt i den frågan så skulle jag säga att det vi ser om vi tittar på biogassidan till exempel så är det ju att det har varit mer fokus på omställningen i transportsektorn, energisektorn än för kemiindustrin till exempel. Och så vi använder biogas som råvara, så vi eldar inte upp den utan använder den som råvara för produkter. Så tittar man på den omställningen vi vill göra från naturgas till biogas och där vi behöver vara konkurrenskraftiga prismässigt, så är ju ett system som man har i Danmark till exempel mer gynnsamt, där man har produktionsstöd som gynnar all typ av användning. Vi skulle jättegärna använda biogas från Sverige, men vi har valt ett annat system här som gör att det inte är möjligt för oss i dagsläget. Mm. Och vad säger du, Emily? Samma fråga. Men jag får väl hålla med Anna lite om att det har varit mycket fokus på omställning av transporterna till biogas, och det har diskuterats lite om industrin och industrins användning av gas. Mm. Den givna passen blir ju då för våra politiker. Den här bilden att när industrin tar åt sig och använder den förnybara gasen, att det är lite nytt område. Vad tycker till exempel Lorenz om energigaser och det, att få in det som råvara här i produktionen hos industrin? Ja, alltså energi, nu klumpar ihop energigaser. Jag vill ju gärna hålla isär dem också och säga att jag framförallt gillar den förnybara delen av det. Men med det sagt så, jag tror ju då att gasen har en viktig potential framöver, och det var ganska kul ändå att se Linus radda upp de styrmedel som den här förra regeringen har genomfört, och där jag själv faktiskt har jobbat med flera av de här, för jag jobbade för regeringen då under förra mandatperioden. Så att jag tycker verkligen att biogasen är något som vi ska maxa fullt ut i det här landet. Och det jag däremot kan hålla med om är ju verkligen att det kanske har varit för snävt fokus på transporterna. Att det här kanske ska, vi kanske ska se till den bredare potentialen. Och då hoppas jag att den här långsiktiga biogasutredningen ska landa i ett stöd eller, något, eller någonting, någon typ av system som gynnar biogasen brett i alla sektorer. Och det där är ju lättare sagt än gjort naturligtvis, titta bort mot en av utredarna här borta. Men alltså vi har ju, det som vi har att balansera är ju naturligtvis dels EU-kompatibilitet. Och det har ju brottats 1000 år med EU kring när det gäller andra frågor. Och den här skattenedsättningen naturligtvis. Sen har vi ju liksom det här, ja men hur ska vi förhålla oss till de olika sektorerna? Ska det vara helt neutralt? Och sen så utöver det, vi vill inte straffa ut gas som teknik. Om man hade tänkt sig en kvotplikt till exempel som vi nu inför, eller en reduktionsplikt som vi inför på transporter när det gäller flytande drivmedel, ja då hade man relativt, då kanske det finns en risk att man hade straffat ut gas som teknik, för att själva tekniken hade blivit dyrare totalt. Och det hade vi inte velat se i industrin, för gas är fortfarande bättre än andra fossila alternativ i industrin. Ja, som ni hör, det här är komplicerat. Mm. Ja, jag kan stanna där så kommer jag vidare till mina lösningar också. All right, då ska det bli väldigt spännande att höra. Lars, samma fråga. Synen på gas och att det har varit ett stort fokus på just transportsidan, men att nu industrisidan tar större plats i det här.
Det är säkert alldeles sant. Jag tror att tittar man på den nationella energipolitiska debatten så är det väldigt mycket en elfokuserad debatt har varit under ganska lång tid, ärligt talat. Och det får nog genomslag på olika sätt. Jag tycker dock ändå att liksom det har diskuterats både transportsektorn och ärligt talat industrins omställning från olja till gasanvändning till exempel. Naturgas som ett mellansteg i det som kan bli grönare längre fram även i liksom politiska diskussioner. Men det är klart att här är ju framåt också att vi har att diskutera en del av de både produktionsförutsättningar men också framtida styrmedel. Som Lorentz mycket riktigt påpekar så har ju Åsa Westlund uppdraget att till julen och tror jag komma klart med ett antal förslag kopplat till just liksom gasfrågan. Vi har ju också en hel del annat kring liksom bredare råvarubaser och diskussioner kring liksom var ska vi kunna få fram råvarubaser till gasen men också andra drivmedel framåt. För jag tror att både för industrins konkurrenskraft och omställning så behöver vi både elektrifieringen och vi behöver andra bränslen också. Det är ju för övrigt lösningen skulle jag säga om vi pratar kring transportsektorn också. För det blir lätt mycket att det blir motsatsförhållande att antingen ska det vara el eller så ska det vara något biodrivmedel. Och lösningen är en kombination av flera ärligt talat. Jag tänkte, vi pratar om långa tidsperspektiv här. En sak som är intressant att kolla hur ni ser på det, det är vad är långsiktigt säkra förutsättningar? Vad, om vi börjar med Emily här, ni ska göra en investering och hur ser ni då på långsiktigheten i dem? Ja, alltså, som jag nämnde innan så lever vi i en väldigt föränderlig liksom, konsumentmarknad. Så att vi har rätt så liksom, alltså max 10 år är vad vi tittar faktiskt på långsiktigt. Och Anna? Liksom, så ni... föränderlig är den värld vi lever i med konsumentprodukter. Långsiktigheten i våra projekt. Ja, alltså vi lever ju med ganska korta återbetalningstider och krav på det. Den här typen av projekt är ju lite mer åt också strategiska investeringar. Men det är ju inte jättelånga tidsperspektiv. Så jag kan bara tillägga också att liksom, vi kräver också korta återbetalning i 10 år. Men vi gör ändå investeringar i våra energibärare på kanske 10 års perspektiv. Men vad betyder det om man tänker, om ni ska gå in och göra en investering för att använda mer biogas? De här korta återbetalningstiderna, vad gör de? Sätter de press på andra kostnader hos er? Eller? Ja, alltså vi lever alltid under kostnadspress. Ja. Så är det. På alla. Allt. Okej. Okay. I politikens värld så brukar en evighet vara 4 år. Det är en mandatperiod. Men hur, när ni pratar om långsiktighet i det här och stabila förutsättningar för företag att gå in, vi pratar om skatt, tydliga signaler och så vidare, hur lång tid tänker ni er då? Men vi börjar. Jag tycker man ska tänka, det beror ju, det kokar ju ganska mycket ner till vad det är för teknik det handlar om och hur ny och hur mogen tekniken är naturligtvis. Men liksom när det gäller ny energiteknik så har det alltid krävts liksom styrmedel i en första fas. Och den fasen är kanske 5, 10, 15 år. Ett område som jag nämnde förut nyss var ju just de andra bränslena på transportmarknaden. Och där har vi ju nu reduktionsplikten. Och det skulle jag säga är just långsiktigt. Det säger vi att det här ska till 2030 ska det här ligga då. Och det ska ticka i en viss takt liksom. Och där ser vi nu alltså massiva investeringar. Och sen så branschen säger ju fortfarande att de vill ha mer. Det är mycket vill ha mer naturligtvis. Men alltså det exploderar just nu investeringar i just andra förnybara bränslen. Just på grund av att vi har satt reduktionsplikten som ett långsiktigt styrmedel. Och då har ju jag resonerat ganska mycket kring den här långsiktiga utredningen nu som pågår. Marknadsförutsättningarna för biogasen. Och då har jag hört vissa som ropar efter liksom produktionsstöd. Vissa som ropar efter andra saker och sådär. Och så har jag tänkt att det viktiga nu är ju egentligen liksom, hur får vi ett system som stimulerar
biogas, men som verkligen är långsiktigt. Och då är inte jag säker på att det är produktionsstöd. Jag stänger inte den dörren. Men däremot, en av fördelarna med elcertifikatssystemet, det är just att EU inte bråkar med det. Om man jämför det med skattenedsättningen på biogas eller på andra förnybara bränslen, så är det att EU har bråkat år efter år efter år, har EU bråkat med oss. Och vi har behövt försvara det och vi har fått tillfälliga förlängningar. Då tänker jag, men låt oss hitta system som EU inte kommer bråka med, och då tror jag mer på liksom administrativa system. Så som elcertifikaten eller så som reduktionsplikten för de andra bränslena på transportmarknaden. Och ett sådant system rimmar väldigt väl faktiskt med ursprungsgarantier. För det är ju, elcerten är ju just det, att man kan ställa krav på ursprungsgarantier i elcerten. Så jag har ju tänkt länge här, hoppas utredningen lyssnar här. Jag hör. Lars? Ja, frågan var ju egentligen, vad är långsiktighet? Ja, alltså, nej, förlåt, det var inte förklenande på något sätt, utan det var bara, nej, men jag tänkte så här, om man tar den breda, alltså, många aktörer som har jobbat med förnybara bränslen har ju med rätta, skulle jag säga, riktat mot politiken och sagt, vi önskar en större långsiktighet för att våga investera, om det är biodiesel eller andra bränslen till exempel. Och där skulle jag ju säga att minst liksom med breda överenskommelser, de långsiktiga klimatmålen 2045-2030, att det finns en principiell samsyn och syn på bonus-malus, reduktionsplikt och så. Men finns det detaljer kring, ja, ska den här reduktionsplikten vara en eller två kvoter? Hur ska den här trappan se ut och sånt där? Det är ju teknikaliteter som kan vara nog så viktiga. Men där har ju ändå politiken så här visat en viss långsiktighet, vill jag ändå säga, som inte fanns förut. Det innebär ju inte att det saknas problem kanske även i en sån bransch då. Sen skulle jag ju säga att vi måste ju även ha förmåga att kunna agera. Jag menar, ett exempel var att vi slöt en energipolitisk överenskommelse när ett av de stora problemen bara för 3 år sedan var, kommer vi ha kärnkraft kvar i Sverige, och att det kunde hota industrins konkurrenskraft. Idag så är det ju helt andra frågor, såsom kapacitetsbrist i produktion och nät, som är liksom den stora issuen under de kommande åren. Och det är klart att då tog vi ett långsiktigt steg där och då med kärnkraft, vattenkraft, förnybart. Vi måste ju rimligen nu göra ett omtag i hela eldelen av energipolitiken och fundera, hur tar vi oss an det som är nu lite mer akuta utmaningar för bland annat industrins konkurrenskraft. Så att det kan ju vara olika perspektiv. Mm. Jag tänkte så här, nu ska vi önskedags. Och från industrins sida, ni gör ju redan mycket på det här området. Och när Anna berättade om hur ni redan plockar in biogas i produkterna och får det certifierat och så vidare, så verkar det finnas en funktion redan. Det funkar. Om du skulle önska dig någonting, är det någonting som ni saknar? Vad skulle Lars och Laura skulle kunna göra för er? Ja, alltså vi, som du sa, vi har ju börjat göra det här idag, börjat ställa om till förnybara produkter och använda förnybara råvaror. Så det är möjligt. Det vi önskar oss är ju en marknad som efterfrågar den här typen av produkter. Så att på samma sätt som offentliga sektorn har gått före när det gäller att driva utvecklingen för drivmedel till exempel, att visa i offentlig upphandling att vi värderar den här typen av produkter, vi vill ha den här typen av produkter. För vi behöver ju en marknad liksom som vill ha förnybara produkter. Så att det är det ena. Sen är det såklart det vi var inne på nyss, stöd i långsiktigheten för investeringar och den här typen av projekt är ju ofta lite nya områden. Det är större risker än andra typer av traditionella projekt. Nu tappar jag min tanke. Det var två viktiga grejer. Så att... Stora risker, nya grejer. Fan. Om vi börjar där då, så kommer det säkert tillbaks. Om ni lyssnar på de här önskemålen, vad är svaren då från er? Vill Lars börja den här gången? Nej, jag kan börja. Alltså så här, jag använder gärna skattepengar när det handlar om att forska om ny teknik och demonstrera. Däremot är vi stor skeptisk till liksom storskaliga produktionsstöd till exempel, både till biogas och annat. Så. Och jag menar, allmän linje är att det kan vara rätt att introducera ny teknik inom elproduktion eller biodrivmedel och sånt där. Men långsiktiga idén måste ju ändå vara att man bygger en teknik som man klarar sig på egna meriter. Så, bara för att vara tydlig liksom. Så jag ställer liksom inte ut några stora checkar från vår sida om den delen. Det här med investeringar tror jag att du får lite mer detaljerad när man ska förhålla mig till den sen. Så här, om jag får vara fri tolkare så här.
Finns det något område där staten kan vara med och lyfta av risk för bolag som går in och gör saker som ja, de inte har gjort förut, där det är marknaden inte får... Ja, men då är svaret otvetydigt ja. Ja, men det är ju en bärande del skulle jag säga, både i forskning och innovationspolitiken, att så att säga, en del av att liksom kunna testa och utveckla, demonstrera ny teknik på olika sätt, absolut. Det måste ju anses som en liksom, kärnuppgift också i samhällsuppdraget till den delen. Checken är utställd. Nästa! Lorenz? Ja, men det är samma för mig. Egentligen det jag pratade om innan. Jag förstår att det var väldigt policymässigt nördigt allt det jag sa innan, men det var egentligen det jag försökte säga. Ett långsiktigt styrmedel som gynnar biogasen i Sverige och som inte går ut på att man till exempel råkar bara gynna dansk gas eller nederländsk, utan som gör att liksom dansk eller svensk och dansk gas kan liksom konkurrera på samma villkor. Ja, det är svaret på den frågan. Förverkas det med en bit? För jag tänker så här, vi har ju även 2020-mål i EU och sånt som ska öka, som Sverige ska leva upp till. Och vi vidare överträffar ju de här redan i dagsläget från svensk sida. Och jag menar, där är ju en man ska kalla det risk, men jag menar, en möjlig utveckling kan ju vara att andra länder som Tyskland också vill leva upp till vad man tecklat på i EU-sammanhang. Vi kan kraftigt öka efterfrågan på biodrivmedel. Det kan ju en fantastisk möjlighet för de som vill att producera detta. Men vi ska också se den andra delen av att när vi själva står vid pumpen och tankar så kan det bli mycket dyrare de kommande åren än vad det är i dagsläget till exempel. Det skulle också kunna potentiellt innebära att på pappret får vi fallande volymer och användning i Sverige av både biogas och annat framåt för att det liksom används i andra länder och sånt där. Och där behöver vi nog fundera både vad blir kostnaden för mig som privatperson, men också ärligt talat för industrin och andras konkurrenskraft för att liksom kunna använda möjligheterna med den här typen av biodrivmedel. Mm. Jag tänkte släppa in... Jag vill också lämna ett önskemål. Ja, precis. Ja. Du ska ju få din önskan nu här. Kör loss! Vi har ju som mål att vara fossilfria i hela Orkla-koncernen till 2030. Och vi ser att det finns stöd, typ som Klimatklivet eller Energisteget. Och det finns ju Enova i Norge. Där har vi en helt annan möjlighet att få igenom och driva igenom beslut mycket snabbare. Så det är jätteviktigt för oss som industri. Och samtidigt så håller jag med om Lars innan att vi har ju mycket gas idag. Det är inte säkert att gas är lösningen på allt för framtiden. Jag tror vi kommer se mycket mer av många olika bränslen arbeta tillsammans för att hitta en bra lösning för oss. Okej. Men är det något särskilt som du ser att Lorenz och Lars skulle sätta tänderna i? Det är att det finns sådana här... Så att man kan jobba med energieffektivisering i industrin. Så att vi kan bygga business case runt det. Mm. Det här är också varit bra om det var lättare att leverera spillvärme till fjärrvärmenäten. Ja, just det. Det är så här, ett uppdrag att låsa upp sånt som är låst, helt enkelt. Mm. Vem har vi som var på väg in? Ja. Lorenz? Jag skulle bara bemöta lite det som Lars var inne på med produktionsstöd. Jag tror att produktionsstöd då och då kan behövas verkligen. Framförallt i ett inledande skede. Just nu solcellerna behöver det. De utvecklas ju jättemycket just nu, så att om några år kommer de inte behöva det, men just nu behöver de det. Men just i det här fallet så håller jag faktiskt med Lars. Och det är, alltså, om man ska isolera biogasen. Nu kommer ju biogasen fortsatt få stöd från Klimatklivet till exempel. Men om man skulle isolera det och tänka det här långsiktiga systemet, så håller jag med om att man inte ska ha produktionsstöd där helst. Jag stänger inte den dörren helt. Men just för att jag inte tror att det är tillräckligt långsiktigt. Därför att om Lars tar makten nästa gång så kanske det försvinner. Så att det är ju faktiskt en viktig poäng med att göra sådana här stöd långsiktiga. Apropå långsiktighet då? Ja, men precis. Nej, men just då kanske vi inte ska ha produktionsstöd, för vi vet att Lars inte vill ha det. Men så. Ja, vi tyvärr, vi fick ju förhinder för SSAB då. Men jag tänkte, Janne Pettersson, du sitter ju där och också är SSAB-are. Vi såg tidigare att ni är en väldigt stor kund på gas. En av de största i Sverige. Så här, jag tänkte du skulle få önska dig något. Ja, som du säger så är vi en stor kund idag. Vi är en stor kund idag. Det är väl
företag, vi har stora volymer energi som ska ställas om. Och vi ser ju naturligtvis att naturgasen är en brygga dit. Men långsiktigt så har vi ett behov av att fortsätta att kunna nyttja gas som bränsle. Vi tittar naturligtvis på el, men som sagt, gas kommer att vara en stor viktig del i vår energiförsörjning. Framdeles alltså biogas. Försörjning av biogas och naturligtvis till konkurrenskraftigt pris. Så det är en matchning där med tillgång, men också att det ska matcha ett pris då som det vi kan leva då. Precis, reaktionen på hur får vi upp bryggan här så att gasen kan över tid bli grön hos stora användare som SSAB? För jag tänkte nämligen komma in på just det och faktiskt det här med att nu har Linus drog ju bland annat vilken potential det finns framöver eller vilken potential man hoppas på. Och jag har ju sett andra beräkningar som är mycket mer snåla än så. Och det tror jag är nu, liksom det är ju verkligen någonting framöver. Hur ska vi säkra substrat till biogas? Oavsett vilken sektor man sedan använder den i. Och det tror jag, svaret på den frågan är ju dels bra att du lyfter just energieffektivisering. Att det måste in nu. Alltså vi måste bli bättre på energieffektivisering i ja men egentligen alla sektorer, men framförallt kanske industrin. Därför att vi vet att industrin har ju, använder ju mer gas än vad det finns potential till. Även med de siffrorna som du hade, tror jag, Linus. Ja, där kanske vi klarar. Ja, men det är med nödnäppe vi klarar den i så fall. Och sen så den andra frågan är då, hur får vi fram mer substrat? Och där blir det ju, där kommer det ju bli en tävling framöver. Redan nu är ju verkligen liksom hela den flytande drivmedelssektorn och liksom vill ha alla typer av substrat som de kan komma åt egentligen för bioenergi. Nu importerar vi också dessutom jättemycket, så att där blir en jätteutmaning. Och då måste vi se till så att vi dels energieffektiviserar så mycket som bara möjligt och dels får fram nya substrat. Och det är egentligen min passning tillbaka till er som sitter här inne. Hur hittar vi nya substrat? Den här utvidgade stödet som vi gav i den här budgeten, den var ju just till nya substrat, eller till substrat som inte hade fått stöd innan, just för att få fram mer från det. Men det är en liten passning att liksom, hur hittar vi nya substrat? Ja, hur tar vi den här passningen om hand? Finns det någon som vill svara på den? Jag kan svara med en fråga. Ja, jag ställer en fråga till dig. Vi har ju haft en utredning om bonus-malus på bilnivå. Alltså, det är fokus på bilar. Ja, tack. Finns det några tankar i de kretsar ni rör er att titta på någon form av bonus-malus-system på bränslenivå, vilket skulle styra mycket, mycket mer mot det som egentligen är fossilt eller icke-fossilt? Bilen, en elbil går att köra på kolel eller på solel. Men finns det några tankar att hitta någon växling på bränslenivå istället? Ska vi låta Lars köra igång på det? Inte just nu, utan vi är tydligt att vi står bakom principen kring bonus-malus och har ju synpunkter på att det ska vara intäktsneutralt och inte liksom en kassako för staten, och det finns liksom en del andra randsynpunkter i sammanhanget. Då. Nej, då är det snarast andra frågor vi fokuserar på. Till exempel hade vi en större fråga i riksdagen här om veckan som handlar om skogspolitiken och det man kallar för referensnivåer eller avverkningsmöjligheter. Då. Det är ju tack och lov riksdagen ändå satte ner foten och gick på de så kallade högre nivåerna och inte de lägre nivåerna som Naturvårdsverket och regeringen hade förordat. Och det här sätter ju ändå möjligheter både för skogsindustrin men också hur mycket kan vi plocka ut och använda på olika sätt för att däribland producera biodrivmedel. Då. Så det är den typen av frågor jag funderar mer på. Precis. Ja, jag såg det. Du verkar så skakad. Ja, men jag tänkte... Vi ska inte gå in i LULUCF-debatt nu. Det blir för mycket och förnördigt. Men däremot tänkte jag bara svara snabbt. Mitt svar är också nej, därför att jag tror inte att det behövs nu. Reduktionsplikten tittar just på klimatprestanda. Det är ju det den går på, till skillnad från en kvotplikt. Återigen, nördigt. Men liksom, syftet med reduktionsplikten är ju att fasa ut det fossila helt. Och då baserar man ju utfasningen på klimatprestanda i det du sedan blandar in i drivmedlet. Så att vi har ju lite nått det du är ute efter redan med reduktionsplikten. Nu ska vi ju skärpa till den, vrida upp den och ha mål hela vägen till 2030. Det är ju nästa steg. Hur ser industrin på att det ska regleras fram saker och ting? Ni lever ju på en marknad i konkurrens. Vad är era tankar när ni hörde idén om biogasregister? Som Linus berättar om. Ett system som ska användas på en marknad.
Emelie, har du några reaktioner på det? Jag är inte jätteinsatt i biogasregistret, men som jag fattade så funkar det ju som på el. Och där använder vi det ju redan idag för el. Så därför är vi positiva till det. Sen ska vi liksom titta åt marknadsföringssyfte, så ju, liksom, ju närmare vi kan komma liksom fysisk produkt, desto bättre story får vi ju ut mot våra kunder. Men absolut, det är nog en nödvändighet att ha den här typen av register för att det överhuvudtaget ska fungera. Tankar från dig, Anna? Ja, också för att vara första gången jag hörde om det, så undrade jag nog lite hur blir det här? Blir det här någon skillnad för oss idag? För vi har ju certifierat våra produkter. Vi lever ju inte på en reglerad marknad. Vi har ingen skattebefrielse eller sådana saker kopplade till liksom, kemiprodukter. Just det. Så påverkar det oss på något sätt? Finns det någonting som kan komplicera saker för oss? Sen när det gäller regler och sånt generellt, så är ju vi exporterar ju väldigt mycket, så att vi lever ju på en global marknad, så att det är ju jätteviktigt att vi kan ha bibehållen konkurrenskraft, så att det inte sätts upp regler och så som är liksom bara för Sverige, så helst så globalt som möjligt, men åtminstone Europa eller EU. Vi har ju experten här. Ja, varför inte? Nej, men det är en jättebra fråga tycker jag. Eller en farhåga, eller vad ska jag säga. Och det finns väl inga enkla svar på det, men tanken är ju såklart att även för de oreglerade marknaderna, egentligen kan man säga att grunden där det här skulle kunna göra sin största nytta från början och egentligen för de oreglerade marknaderna, inte styrmedel, att ett sådant här system i sig kan skapa ett grönt värde som är lätt att handla med. Men det är ju den här verkligen en sån här sak att ta med sig i hela utformningen, att se att det ska inte komplicera saken. Du nämnde det, det är det här med att just att det hänger ihop från hållbarhetsmyndigheterna, alla de hållbarhetscertifikat som ni redan använder, det ska ju kunna inte radikalt förändra det. Alltså grunden måste ju vara det befintliga system som finns på hållbarhetsmyndigheter idag, men att det här kan vara något som kan dela på, som gör det tydligare, just det här med databasen, registret som säkerställer rättigheten av dubbelräkning. Så det ska ju att det är en säkerhet och en uppföljning som kan vara grann för er, snarare än att det ska vara ett helt nytt system. Så det är ju förhoppningen. Men det är ju saker som ska samspelas. Man kan inte klart svara på det, men det kommer vi se till att försöka på det. Det handlar lite grann om roller. Här har vi industrin som gör det de är bäst på, hittar på fiffiga grejer som kunderna vill ha och löser problem. Och sen är en del av samhället. Samhället här försöker liksom peka med hela handen om vart vi är på väg och ska stödja det där. Min fråga till allihopa här, och ni ska alla få nämna vad ni tycker om det, men på hur ska vi kunna sy ihop det här? Så att industrin får liksom en frihet att göra det de är bäst på, samtidigt som samhället stöder dem att komma fram. Jag tror att målsättningen är ganska lika hos alla er fyra. Det finns mål, vi blir hållbara. Det känns som att det här är den viktigaste frågan. Så att man ändå får till att underlätta för industrin, samtidigt som man låter industrin göra det de är bäst på. Ska vi börja från det här hållet? Lorenz, vad tror du är vägen? Vad är framgångsreceptet? Nu är du snubblande nära att avsluta det här som alla Almedalsseminarier. Ja. Man ska bara säga att alla ska samverka så blir det bra. Ja. Det är liksom alltid att det... Ja, jag frågar dig. Nej, men jag håller med om det. Men mitt budskap är ju just det här långsiktigheten i styrmedlen och liksom att... staten ändå, det offentliga ska ändå ha en roll att spela i ramarna för att vi går i rätt riktning helt enkelt. Och där är det ju, det behövs nog stöd och liksom, inte nödvändigtvis ett liksom, produktionsstöd, men det behövs ramar och en riktning i de styrmedel som vi har som pekar åt förnybart och mer förnybart. Vad säger du, Lars? Jag tror att det finns vissa frågor vi måste fundera på här, alltså kring hur olika typer av forskning, innovationsstöd eller annat, och även titta närmare på när den här utredningen slutligen kommer. Men jag skulle vilja ta en liten annan ingång i detta, och det är faktiskt ärligt talat liksom lite bredare kring konkurrenskraft utan att göra ett lång utläggning av detta.
För liksom, för att säga det uppenbara, jag menar, med den frodande och fina industri vi har är ju liksom tufft konkurrensutsatt i världen, och vi ser på något sätt en ökad tilltagande konkurrens och jättetuff situation. Så jag tror liksom en politisk uppgift på lite sikt här, bortom lite mer akuta problem med migration och otrygghet och massa sånt där, det är ju på riktigt att kunna ta en diskussion kring svensk konkurrenskraft, den fallande produktiviteten i svenska ekonomin och sånt där, och titta på hur är konkurrensförutsättningarna visar vi konkurrentländer. För att ska vi klara omställningen så är det förutsatt att man faktiskt har en, så att säga, svarta siffror i Sverige som man kan klara visar vi konkurrenter och har råd att göra de typen av investeringar och sånt där. Och då måste vi faktiskt ärligt talat i olika styrmedel hålla in och det perspektivet. Jag tror det, ja, det genererar ju skatteintäkter som finansierar allt annat viktiga. Det var väldigt helikopter på den, vet jag, men jag vill ändå ha sagt det, för jag tror liksom vi tar det för självklart att den industri vi alltid haft ska alltid finnas, och så glömmer vi lite bort att det går i en fasansfull hastighet om vi tittar i USA och Kina när det gäller AI, digitalisering, enorma forskningsinvesteringar och sånt där. Det, ja, det är inte självklart liksom det läget, den kommandohöjd vi har liksom på något sätt i innovation, utan vi måste förtjäna det framåt också. Då har vi ett delansvar i detta gentemot industrin. Emelie? Jag tror att man är inne på viktiga saker. Dels den långsiktigheten så att vi kan ta de besluten, men också att man bibehåller konkurrenskraften. Inom Okla-koncernen har vi ett uttalat mål att minska antalet produktionssajter, vilket betyder att våra sajter står i konkurrens mellan länderna med varandra. De sista åren har Sverige varit en stor vinnare, men det är inte säkert att framtiden fortsätter så. Tack. Så det, liksom, det gäller liksom att balansera, alltså, långsiktigheten och skatter utan att man utarmar konkurrenskraften och flyttar till Baltikum. Okej. Okay. Anna, jag ser att tiden bara går och går. Vi har ju lovat saker. Ja. Men jag vill ändå låta dig prata. På den sista grejen. Jag instämmer i det här med långsiktigheten som jag nämnde förut, det här att hjälpa till att skapa en marknad för efterfrågan på marknaden för förnybara produkter. Men också den tanken jag tappade förut och som jag hoppas finns kvar nu, var det här liksom, vi har ju en intern konkurrens mellan projekt hos oss, och den här typen av projekt är ju inte alltid de som visar högst lönsamhet, liksom kortast återbetalningstid och så vidare. Sen kanske det projektet liksom bär sig själv när det väl är genomfört, om man tänker till liksom kostnader att producera produkterna och så vidare. Men det finns barriärer i att våga göra investeringarna, både på grund av risker och att prioriteras jämfört med annat. Så att hjälpa oss att kunna välja den här typen av projekt. Hörrni, då blev det som Lorentz sa, ett Almedalsslut på den här. Det här är rätt stora beställningar och det är svårt för en enskild part att lösa det. Jag tror man kan göra sin grej, men jag tror nog man måste ha lite Almedalens spirit för att nå fram. Hörrni, tack så jättemycket. En stor applåd för våra panelister. Och ni ska alla få en bidrag. Det här är det cirkulära och coola projektet i Tanzania som är ett skolprojekt, och där ingår allt från biogas till cirkulär ekonomi. Nu har ni gjort en bra sak för dem. Och till alla er som har varit med idag, tack så mycket för att ni har varit med oss. Jag hoppas ni har tyckt det var intressant. Vi kommer så småningom att lägga ut dokument och sådär som ni kan titta på. Och det kanske blir några filmsnuttar också. Och lite mingelbilder. Tack så mycket och på återseende. Hej då!